Snyggt, Ben! No.
Andreas. Jeg skal gå kvart i, så kvart i stop. Okay. Er det ikke kvart over? Der stod kvart over på... Kan vi se att det är ett problem. Problemet nu, men sen förgynnas han. Det är för det muskulaturen här inte blir så stark som de är med. Benen syns är okej, men det är nästa tid. Pröva igen. Så håll fast. Se ut som en... sån där! Vi klarar det första gången. Så pröver vi. Ja. Och ner med vänster.
Flexibilitet och en övelse på fem. Alltså vi ska träna det för flexibilitet. Alltså vi ska träna att komma djupt ner utan att flytta fötterna som där eller som där. Så att vi har en kropp som hänger samman med det vi ska göra. Visst det är problem som där. Så det är nästan alltid problem med jag ser muskulatur i axeln eller flexibilitet. Så, vad gör den här övelsen? Flex, så blir det bättre. Okej? Ska vi ta en sån här? Får du välja om det ska vara. Ska jag se hur det kommer? Ska jag se?
så det måste ske lite annat. I varje fall ska han. Men så ska han förhållas genom en grönsamma. Alltså visst det ser ut som här, så skulle jag alltså ta med pinnen och så ska vi ta några 20 kilo av andra pinnen. För det är så, det finns en, den här finns ju också kort och gott. Vi startade med det här, men annars blev det 12 år. Så har den som stor talentkamp på camp på Åland. Och så får alla spela den som stick, eller pinnen med pinnen. Och så då brukar du ut det. Och alltså det är en svensk ex-basketspelare där har nu är som fysioterapeut. Och han går igång med att träna styrketräning med spelare där åren 10 år. Och då kan man se att styrketräning, är det med vikt? Nej, det är inte. Det vi gör här, det är styrketräning. Alltså balans, koordination, flexibilitet, kropp, eller balans, eller ha kontroll på kroppen. Det är styrket. Och jag vet inte, då ser man climbing, freeze, klättring. Ja. Det är, alltså det är styrketräning. Och det gör barn helt naturligt. Hvis jeg skulle sige, at ud og løb rundt, og så finder ni da øvelser, der ni synes er sjovt, så begynder ni at hoppe og tætte og træde og alt det sådan. Det er styrket her. For det er alt, du bruger kroppen. Og det er det, ham, Dimitris, begynder at snakke. Og det er ikke et problem. Vi snakker med vores barn om at hur hjälper oss om det är en liten mätt bra när det är till, vad säger det? Ja, det är ett kilo. Men det är inte något problem. Så vi ska bara lyfta ett kilo. Helt säkert. Och sen ska vi ska vara klara om att jag ser inte att vi ska begynna träna styrketräning med mig, med barn. Jag ser bara att vi ska inte vara bange för att pröva och träna det här med väckelsen av tid. För det är det som är grunden till allt. Vilket grund till basketboll. Alltså vi ska ju ha ett gott liv. Och när vi är pensionister. Och det blir grunden till det. Därför vi är van till alltså, vi är van till sån spontan idrott. Ut och löp och skramp och sånt. Men i det här så är det computer, TV, och allt det där. Och det syns jag, det är en ting vi kan tänka på. Som man vill planera det. Det är unga människor. Ja. Det måste bli effektivt att prata här. Men ja. Vi prövar oss om det går inte som push-ups. Du kör. Men alltid, nu har du sagt att ben och knä, anklar, höft,
Du har vänster fot in. Och så gör du samma. Så lång tid. Men jag vill bara visa på varandra i sig.
Det var ett